Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Varsågod. Hej, Kristina Amelon och Claes. Hej. Hej. Jag tänkte att du först skulle få bara berätta om vad du har för yrkesroll. Ja, jag är rättsläkare på rättsmedicin i Stockholm. Ja, och har jobbat under hur många år som rättsläkare? Drygt 8 år. Okej. Vi har ju, jag har gått igenom ett rättsintyg som du har upprättat och en komplettering av det här rättsintyget gick jag igenom under min sakframställan. Och jag tänkte höra med dig om, min första fråga är väl om du kan berätta om den bedömning som du gjorde av sårskadan vid läppen i det rättsintyget, det första ursprungliga rättsintyget. Ja, i första rättsintyget så hade jag egentligen bara då målsägande och vittnes version av händelseförloppet att förhålla mig till. Och där fanns det uppgifter om att misstänkt ska ha haft något stickvapen eller kniv och slagit eller skurit målsägande i ansiktet på flera ställen med det. Och då så bedömde jag att den här skårskadan med läppen skulle kunna ha varit förenlig med att den har uppstått till följd av skärskada eller stickskada med kniv. Mm. Men att den har, jag beskriver ändå att hur den ser ut, att den är liksom lite finflikig och så, själva inte så skarpa kanter som en vanlig sårskada med kniv eller skärskada har. Mm. Men hade du någon uppgift om slag med knuten näve när du gjorde detta? Ja, det fanns ju, nu ska vi se, jag måste bara läsa igenom här, att först har då fått uppgift om att misstänkt har boxat honom med knuten näve på näsan och sen så ska han ha tagit en kniv i sin ficka och snittat målsägande med kniven vid ögat, näsan och läppen. Mm. Ja, samtidigt som målsägande backat, det var den version jag fick då. Mm. Och om du bara berättar om det skalsteget kan tala för som du har konstaterat i det här rättsintyget. Vad innebär det? Ja, om man läser, nu ska vi se här, jag försöker bläddra här i min, nu fastnar i själva skalstegen, så är det liksom lite mer osäkerhetsgrad då, att kan tala för, att det betyder ju att det kan ha varit på det sättet, men det kan likväl ha varit på andra sätt. Mm. Är de lika starka de kan tala för? Ja, jag ska läsa exakt vad det står i den här texten här. Kan tala för fynden, resultaten av karaktäristiska som kan förekomma, alternativ i nästintill lika troliga. Mm. Och nästintill är det var kan. Ja, och nästintill lika troliga, vad innebär det då? Att det är lika troligt eller hur ska man Ja, i princip det? Lika troligt. Texten är ju liksom att det är nästintill, det är väl inte lika troligt, men jag har ändrat mig lite sen där i min komplettering. Mm. Och då tänkte jag att du berättar om den och anledningen till att du har ändrat dig här. Ja, därför att advokaten tog kontakt med mig och frågade, då kom hon liksom med att misstänkt säger att det inte har varit någon kniv, utan bara slag. Två slag har jag för mig att hon sa eller någonting sånt där. Och skulle det kunna stämma överens med det som du ser? Och då sa jag att det kan stämma överens och att när jag tittar närmare på såret så är det kanske ändå mer troligt att det har orsakats av trubbigt våld, alltså genom slag. Och att det då, på grund av att det liksom är en hård yta under där, att det har liksom spruckit upp. Mm. Mm. Kanske att man, slag mot överkäken och tänderna där. Okej, och när fick du de här uppgifterna? För att när jag läser i din komplettering här så står det inget kompletterande underlag har inkommit. Nej, det är ju det som jag fick skriftligt sen. Ja, begäran av dig, tänker du. Begäran. Och där kom det ju inte in något kompletterande underlag mer än att de här frågorna då. Ja, just det. Det kom inte in någon skriftlig information om vad som har hänt, utan det här
var ju muntligt som jag fick över telefon från advokaten. Ja. De här när fick du det per telefon? Och det var väl några veckor sedan nu. Så det var ganska lång tid efter jag skrev själva ursprungs... Ja just det, för den är ju från början av året. Jag tror att den är nog daterad... Förlåt. Den är daterad 4 februari, det första rättsintyget. Ja, jag ska se om jag antecknade när jag blev uppringd. Ja, men det kan, jag vet inte exakt. Det kan ha varit i november någon gång, slutet på november kanske. Mm, okej. Och då skulle jag också vilja att du förklarar sista meningen här, som där det står antecknat. Det går dock inte till fullo att uteslutet att sårskadan är orsakad av skärande skarpt våld med äggvast föremål och så vidare. Nej. Ja. Vad är anledningen till den slutsatsen? Jag kan inte helt utesluta att det är att den här sårskadan uppkommer till följd av, ja, som jag skriver då, skärande eller stickande skarpt våld med någon, ja, kniv eller sax eller glasskärva. Okej. Det är ju inte, alltså jag har ju bara bilderna att förhålla mig till, och de är ju liksom, det är väldigt mycket blod och det är inte jättetydligt, inte avtvättat ordentligt. Jag kan inte se liksom helt exakt hur den här sårskadan ser ut. Nej, jag förstår. Okej, men då har jag inga fler frågor till dig. Tack så mycket. Är det någon som vill ta en fråga? Ingen fråga. Nej, försvar någon fråga. Ja, jag har någon fråga. Hej. Ja, hej. Jo, det står så här, svar på kompletterande frågeställningar, att skadan på läppen är förenlig med att det uppkommer till följd av trubbigt våld såsom knytnävsslag, slag med eller i slag mot hård yta eller liknande. Då undrar jag, det här trubbiga våldet, kan det uppstå också om man till exempel ramlar ner mot en trottoarkant eller blir nedtryckt mot en trottoarkant i något handling? Ja, om du ramlar och slår i, om du ramlar och slår i mot en trottoarkant, så är det, ja. Det är samma typ av trubbigt våld, eller? Ja, det skulle jag säga. Och om man då tittar på det första yttrandet du skrev, när det gäller de huvudsakliga skadorna, eller huvudsakliga de skadorna som är på näsan och resten av ansiktet, där är det ju också en beskrivning om att det är trubbigt våld. Är det samma sak där, att det här trubbiga våldet kan vara antingen knytnävsslag eller islag? Ja. Ja. Okej, tack. Då inga fler frågor. Inga fler frågor? Nej. Då är förhör.